Välkommen till e-tjänsten Min skogsdata som är en del av Skogsstyrelsens Mina sidor. I Min skogsdata får du information om din skog från flera myndigheters register sammanställda i en rapport. För att komma hit så loggar du först in på Mina sidor och väljer därefter Min skogsdata. Om du äger flera fastigheter har du möjlighet att välja vilka som ska ingå i rapporten. Den rapport vi ser nu är baserad på Skogsstyrelsens brukningsenhet i Vimmerby kommun och de fastigheter som ingår i den. Först i rapporten kommer en innehållsförteckning. Här kan du klicka för att komma direkt till ett visst avsnitt. Rapporten visar skogsdata i två nivåer. Den första nivån gäller för hela brukningsenheten, alltså all produktiv skogsmark som tillhör samma ägare inom en kommun. Här finns uppgifter om ägarförhållande, vilka fastigheter som ingår i brukningsenheten visas i en karta, arealfördelning och utförda avverkningar de senaste 20 åren. Den andra nivån är fastigheter. Här finns en fastighetskarta som visar hänsynskrävande objekt och ärenden. Om du valt att ta med flera fastigheter i rapporten så går det att växla för att visa en annan i kartan. Hänsynskrävande objekt. Här finns information om respektive objekt. Och det finns möjlighet att filtrera efter typ. Och det finns information om ärenden. Även här finns det möjlighet att filtrera efter ärendetyp. Om du vill spara den här rapporten på din enhet så kan du klicka på knappen Spara som PDF. Det var en kort genomgång av Min skogsdata. Tack för att du tittade.